Jag heter Björn och jag läser ett magisterprogram i projektledning här på campus. Jag valde att studera projektledning på grund av att i mitt kandidatprogram så fick vi en påbörjarkurs i projektledning, vilket gjorde mig intresserad av att läsa det. Utbildningen här på campus är på ett år, men det är tillägget att vi har ett mentorsprogram där vi fokuserar på personlig utveckling. Jag är särskilt intresserad av teamutveckling, hur man hanterar olika människor, olika grupper och olika situationer. Det bästa med utbildningen skulle jag säga är att du får jobba mycket med dig själv. Efter examen så skulle jag vilja jobba som projektledare i någon form. Kanske kombinerat med mitt kandidatprogram sedan tidigare eller projektledare kort och gott. Jag heter Magnus. Jag läser distansprojektledning vid Karlstad Handelshögskola. Jag behövde lite intellektuell stimulans och för att jag jobbade som projektledare i kommunal sektor men hade inte den formella utbildningen. Jag heter Tina och studerar projektledning på distans. Jag valde att studera projektledning i och med att jag kom i kontakt med projekt på mitt yrkesliv. De kurser vi läser, det handlar bland annat om ledarskap. Det handlar om konfliktlösning, mycket runt teknisk projektledning. Och sen så handlar det också mycket om multiprojektmiljöer. Det är en av de framgångsrika faktorerna om det här programmet, att det har varit på distans. Som har gjort att olika studenter från olika delar av världen till och med har kunnat delta i programmet. Jag blev särskilt intresserad av ledarskap och individ- och teamutvecklingsfrågor. Och även att utbilda mig vidare till en ledarcoach. Det mest utmanande med utbildningen är att man har varit tvungen till att möta alla de människorna och studiekamraterna som man har jobbat tillsammans med. Och där fått faktiskt praktisera det man också har lärt. Och det har varit en väldigt, väldigt intensiv period, men oj vad roligt det har varit. Alla lärarna har varit förebilder för att visa vägen och coacha oss genom hur man kan bli en utmärkt ledare. Mina nya kunskaper har jag redan fått användning av. Så det är inte bara efter examen, utan de har jag börjat använda och jag har börjat använda dem tillsammans med flera av mina studiekamrater.